Yo, sista visat x är lika med en sjundedel är en rot till ekvationen n genom x är lika med 9 genom 1 minus x. Så tar jag med 3,5. Okej, det finns två sätt ni kan göra. Det första är att ni sätter indirekt värde. Och sen den andra är att ni förenklar först och sen sätta in värde. Okej? Jo. Hur ska vi göra? Jag kan göra att jag ska sätta in först allihopa. Jag ska bara dubblera den här så att kan titta på det sen. Okej. Så vänsterled är lika med n genom x, inte lika med. Jag ska räkna vänsterled. Och vi har ju en sjundedel som är x, så har vi lika med n genom 1 genom 7. Och i matte 1a så tar ni invers på den, så 1 multiplicerar med 7 genom 1. Och så byter ni platsen för täljaren och nämnaren där. Så är lika med 7. Det är vår vänsterled. Okej? Okay? För högerled. Högerled är lite mer komplicerat. Så har vi 9 genom 1 genom en sjundedel. Subtraherar med 3,5. De ska vara lika. Vänsterled och högerled ska vara lika. Så om vi förlänger den här med 7. Med 7. Så ser du där. Så har jag 9 genom 7 minus 1 genom 7. Så tar jag 3,5. Och då har vi 9 genom 6 hundradelar. Så tar jag 3,5. Okej. Om jag ska byta platsen på den här igen. Så har jag 9 multiplicerat med 7 sjättedelar. Subtraherar med 3,5. Så om vi förlänger den här med 6. Med 6. Så har jag 9 gånger 7. 63. Eller kanske vi kan förkorta den till och med. Jag förkortar det. Med 3 tänkte jag då. Nej, vi tar inte det. Okej, 63. Genom 6 subtraherar med 3,5 multiplicerar med 6. Då har jag 21 sjättedelar. Så 63 minus 21, det är ju 42. 42 sjättedelar, då får jag 7. Så har jag vänsterled är lika med högerled. Ja, då är det svaret är. Vi har ju visat redan att det är det. Ett annat sätt, lite kanske som ni kommer att jobba mycket mer senare i kapitel 2, eller kanske det är redan nu, kapitel 1. Om vi kan förenkla ekvationen så att vår MGN är x multiplicerat med 1 minus x. Så har vi x multiplicerat med 1 minus x. Multiplicerar med alla termer i ekvationen 1 minus x. Subtraherar 3,5. Så har vi x multiplicerar med 1 minus x i parentes genom x. Det är bara 1 där. Ja, jag kan väl skriva så att ni blir inte förvirrad. X multiplicerar med 1 minus x. Google thing.
multiplicerar med 9 genom 1 minus x. Subtraherar med x multiplicerar med 1 minus x. Multiplicerar med 3,5. Okej? Så den här nu är 1 minus x. Och den här nu är 9x. Minus 3,5 x 1 minus x. Okej? Och då säger vi igen, vänster led, så har vi 1 minus x som är 1 subtraherar med 1 genom 7. Förlänger vi 1 med 7. Så har vi 7 minus 1 genom 7. Så får vi 6 genom 7. Och vi hoppas att vi får också för höger led. Så höger led är lite mer komplicerat. Så 9 multiplicerar med en sjundedel. Så subtraherar med 3,5. 3,5. Kanske det är lättare om vi omvandlar den till bråktal. 7,5. Så har jag 7,5. Multiplicerar med en sjundedel. Där. Och den här, 1 minus x, vi fick den här. Så har vi multiplicerat med 6 sjundedelar. Så har vi 9 sjundedelar. Och den här, de tar varandra. Och de där, det blir 3. Så har vi bara minus 3 sjundedelar. Och den, så blir det 6 sjundedelar. Okej? Som ni ser det nu. Att de är lika. Så vänster led är lika med höger led. Två sätt har jag visat. Det tredje sättet är, jag vill inte visa det nu. Ni kan lösa ekvationen. Så hittar ni, en av rötterna är en sjundedel. Men det är lite för tidigt för er. Så jag vill inte visa.